Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det är några stycken som har kollat på min video om hur man kan skapa mappar för elever i Google Drive. Och ett skript jag har gjort för det i Google Drive. Då. Och förmodligen kommer det till den här videon från den videon. Jag tänkte jag skulle visa lite grann hur koden bakom det här ser ut för den som är nyfiken på det. Det är 71 rader och det mesta av det är typ ingenting alls. Så nästan lite grann som poesi. Man kan skriva 71 rader och formulerar man sig rätt så kan man få lite fantastiska saker att hända. Så här ser det ut. Vi har kalkylbladet och om man går in på det som heter tools eller verktyg om du kör på svenska. Så finns det någonting som heter Script Editor här. Som öppnar en kodarmiljö. Eller så, där man kan skriva skript. Gör du det här i ett blankt dokument så får du upp någon fråga. Vad vill du ha för sorts skript till det här? Och då kan du egentligen klicka vad du vill. Tomt skript eller ett kalkylbladskript brukar vara det bästa. Så, och vi ska se vad som händer. Det jag har här, eller först här så står det ett par konstanter heter det, som jag använder för att definiera, liksom så att säga vad rotmappen heter som allting ligger i. Och sen så säger jag också vad mappen heter där man letar efter filer som ska delas. Så jag har bestämt dem här en gång för alla här uppe så jag slipper liksom, rota runt med det senare i koden jag skriver. Sen kommer det en funktion som heter onOpen. En funktion är en sorts inkapsling av kod kan man säga om man inte har kodat förut. Den anropas, den här funktionen anropas och då händer den koden som sker här inne i. Den här funktionen anropas när kalkylbladet öppnas. Så det här kommer köras automatiskt på något vis. Och det som händer här att en meny byggs upp. Det kan man se om man tittar på kommentarraderna här och kommentarblocket ovanför. Adds a custom menu to the active spreadsheet on opening the spreadsheet. Det är den här lilla funktionen som gör att det dyker upp ett nytt menyval här som heter elevmappar. Då kan vi kolla lite grann vad som händer om vi vill det. Här finns det en variabel som skapas som är där det står hakparenteser. Så här. Det här är alltihopa skrivet i JavaScript. Jag kan knappt JavaScript men det här en tom array, en sorts lista med olika värden man sätter efter varandra. Och sen så lägger jag in värden i den här arrayen. Och vi behöver inte fördjupa oss i hur det fungerar, jag tänker bara förklara det på konceptuellt plan. Men här dyker upp ett menyval, skapa och dela elevmappar. Det är det vi ser här, skapa och dela elevmappar. Och sen så står det function name create folders. Det betyder att när man väljer det här, skapa och dela elevmappar, då anropas den här funktionen som heter create folder så finns den redan för. På samma sätt är det med kopiera ut filer till alla, jäkligt dåligt formulerat egentligen, men så här. Om man väljer det så anropas den här funktionen istället. Och eftersom du nu vet hur man kan gå in och redigera kan du ändra namnet på det här menyvalet i din egen kopia av kalkylbladet här. Och sen är det något som händer här till slut att själva menyn läggs till. Då anropar man någon stor grej som heter Spreadsheet App som sköter alla kalkylblad. Och sen så säger man hämta det aktiva kalkylbladet och lägg till en meny som innehåller de här grejerna. All right. Skapa en mapp eller skapa mappar för elever. Den funktionen, Create Folders. Vad händer här? Ja, först händer ett antal grejer. Vi ber användaren definiera eller berätta vad kurskatalogen heter, kursmappen heter. Och då sker det någon sån här inputbox som dyker upp. Och sen så sparas det som man skriver där i en variabel som heter parent folder name. Och sen så säger jag åt skripten här att hämta det dataobjekt som är den mappen genom någon stor grej som heter docslist och hanterar alla filer i Google Docs. Google Drive och sen hämta en folder som har den här sökvägen. Root folder name då det som definieras här uppe, alla elevmappar plus ett snedstreck plus parent folder name. Om inte den mappen finns så kommer det här programmet säga stopp, det här gick inte och sen bara dör det programmet eller skriptet dör och
Vi får upp en röd ruta. Sen tar jag och hämtar in elevdata, för vi ska gå igenom alla elever och skapa mappar, så vi behöver gå igenom potentiellt jättemånga elever som står här. Då säger jag först att jag hämtar ett kalkylblad, det kalkylblad vi har aktivt, eller från aktiva arbetsboken som det heter så fint, så hämtar vi det blad som heter elevlista, och det kanske du inte har tänkt på, men det heter elevlista här nere. Så om du byter namn på den här kommer det att sluta funka. Det kan man tycka är en dålig arkitektur, men så var det. Jag skrev det snabbt. Och sen så hämtar jag in datan som står där. De två kolumnerna som är intressanta, de två. Då tar jag det här kalkylbladet och hämtar data från det. Och här finns det rader och kolumner. Hur många rader, hur många kolumner ska jag hämta? Och sen hämtar jag bara själva värdena från det. Inte så formatering och allt vad det är. Och då får jag... Här var det mellanslag. Då får jag en dubbel array, om det gör någon gladare. Nej, men en sorts rutnät med data som innehåller elevens namn och e-postadress. Och sen går jag igenom dem. Så för varje rad som finns i studentdatan här, elevdatan, så ska vi skapa en mapp. Men det kan hända att den redan finns faktiskt. Så kör jag en check här för att kolla, det kanske kommer vi få röda fula meddelanden om skriptet avbryts. För att kolla om den finns genom att försöka ladda den här. Och då beskriver jag det med sökvägen här. Om det inte går, då tar vi och skapar den. Här, create folder. Och foldern ska heta som eleven heter, och sen så ska vi lägga in den mappen i kursmappen. Parent folder heter den här. Och sen ska vi lägga till en redaktör, någon som får redigera i mappen, det är eleven. Så tar vi den här mappen vi skapade och lägger till en redaktör eller någon som får redigera. Och här plockar vi ut elevens e-postadress, det är så man lägger till redigeringsbehöriga personer i de här skripten. Och sen till slut dyker upp ett meddelande. Det kallas här att man kör en toast, att det dyker upp ett litet meddelande. Av någon anledning kallas det. Du, det har nog att göra med brödrost, att det dyker upp en sån här liten brödskiva nere i hörnet. Vad vet jag. Och sen kommer en sån här slutmåsvinge där. Den hänger ihop med den här uppe. Trodde jag. Den hänger ihop med den här, förlåt. Så det här kommer att loopas runt för varje elev vi har. Så här, kolla om det finns en mapp, om inte skapa en, och sen lägger till någon som får redigera i den och visa en toast. Runt. Och sen när den är klar och gått igenom alla studentdata, då blöpp, hoppar den ut här utanför och hela funktionen är klar, och då är den klar. Liksom avslutar den det den håller på med just då. Så funkar det att lägga till mappar. Den andra grejen här, att dela filer, ser ut på det här viset. Share files. Oj, det var en större grej. Det var lite oväntat faktiskt. Igen, jag tar det här och hämtar in rätt mappar vi jobbar i. Och när man håller på så här, märker att jag har skrivit samma kod här som jag gjort här uppe. Om man är kodare då, så tänker man, jag har gjort någonting dåligt. Man ska inte repetera, liksom upprepa sig själv. Det finns en stor princip inom kodning och kanske livet i allmänhet. Don't repeat yourself. Dry brukar man kalla det för. Men som sagt, det var ganska snabbt skrivet och det fungerar. Om jag skulle skriva en till funktion som börjar på det här viset, då skulle jag tänka på riktigt att jag vill göra det på ett annat sätt. Så jag slipper upprepa samma kod om och om igen. Det finns massa anledningar till det. En av de bästa anledningarna är att det är mycket snyggare och elegantare att göra det på ett annat sätt. Tycker jag har dem, men jag är lagd som jag är. I alla fall, laddar in mappar för kursen är det bara här än så länge. Och vi får då hämta namn på kursen. Och vi tar igen, hämtar in elevdata från de här två kolumnerna. Och sen tar vi och hämtar in en lista med alla filer som ligger i den här files to share-mappen, alltså filer att dela-mappen. Då tar vi och anropar genom ett lång historia. Docslist som hanterar filer, hämta en mapp som har den här sökvägen. Och sen hämta alla filer som finns i den mappen. Och där ges en array igen med filer. Så kollar den. Om längden på den här listan är 0,
så ska jag, får vi säga, det finns inga filer att dela. Lägg till dem i den här mappen om du vill dela dem. Där borde man egentligen ta en return också, så den avbryter hela skriptet. Sen blir det 72 rader istället för 71. Så kan det vara. Okej, men om det finns några filer att dela, då går den igenom alla elever. Kollar igenom varje rad i elevdatan här. Och så tar vi här igen och verifierar att det finns en mapp för eleverna. Annars så kommer det här liksom inte funka så bra. Och här igen upprepar jag det som finns här uppe. Det borde man faktiskt fixa till. Så här, ladda in elevens mapp om den finns, annars skapa den. Och vi behöver faktiskt det här själva objektet som är den här mappen, för vi ska manipulera, göra ändringar med i den mappen. Sen vet du, skickar vi ut ett meddelande, så att vi kopierar filer för en viss person. Och sen går vi igenom alla filer i den här listan. I Files to Share, det är den listan med filer. Så tar vi och... den här koppen behövs ju inte. Okej, okay, så tar vi... listan med filer, går igenom en fil i taget. Kopierar den. Sätt en namn på den som är samma som originalfilen, för att annars får det kopia av vad det nu var för filen från början. Och sen så lägger vi till den i den mapp som eleven har. Elevens mapp. Inte så dumt. Och sen när ni är klara med allt det här, gått igenom alla elever, då tar vi och rensar bort filerna som ligger i den här Files to Share-mappen. Gå igenom alla filerna igen och skicka ett meddelande, så säger vi plocka bort den här från utkorgen, alltså den dela mappen, och sen filen, just den här, eller fillistan, och just det här stället i fillistan, set trashed true, det alltså raderar den. Och det var det. Här nere är det lite debug med funktion som jag använder. Den används inte alls i programmet eller i skripten. Det här, om du tycker att det är dumt att filerna raderas, så kan du plocka bort de här raderna. Fast då kommer det, varje gång du pushar ut nya filer, så kommer det liksom komma ut nya kopior av den. Det var därför jag gjorde så att den plockar bort filerna. Det finns andra sätt att lösa det på. Du kanske kan komma på några av dem. Det var det. Så kul kan det vara att skriva kod. Jag tyckte det var roligt att skriva. Jag tycker det är jätteroligt att man kan lägga, det tog väl knappt en timme att skriva det här, på att spara, jag vet inte hur många timmar jobb det hade blivit för Bodil. Och dessutom då så är det andra lärare, verkar som har glädje av det här. Det är ju skitkul. Tänk om det fungerade så lite oftare i världen. Det vore ju inte alls dumt. Jag tänkte säga också. Tycker att det här verkar fiffigt och du vill hantera elevmappar och elevdokument och grejer så med Google Drive på ett ännu bättre sätt, då ska du kolla in någonting som heter gclassfolders.com. Det här är skript som vi utvecklar av någon som är mycket mer seriös än jag och har lagt lite mer än en timme på det. Det finns videor och grejer som visar vad det här är. Men det här liksom ett mer eller mindre bygga upp en filhanterare, liksom skicka ut filer och kolla vem som har redigerat och allt möjligt. Ha olika klasser och vet hur fan kan vara allting. Jag har inte testat det så mycket ändå. Jag bara testat pytte lite. Men alltså, vill du ha sånt här på riktigt, kolla in det här. För mina skript är så här, snabba hack. Och snabba hack är bra för att lösa enskilda uppgifter. Men vill man använda det på riktigt och göra större grejer, så liksom kolla in seriösa produkter istället. Det här är gratis och öppet, precis som det jag har gjort. Utgår jag ifrån förresten. Nu måste du vara. Ja. I alla fall, hoppas du tycker det här var kul. Vi ses i en annan video. Hej då!